Okay. Tolnol 7, jag ska använda GeoGebra igen som sagt. Så jag har upp lite så att det är lättare, men ni måste se GeoGebra där, annars klagar de inte på mig. Avläs på linjen i figuren jag har gjort här, exakt kopia på den. I koordinaten i punkten där x är lika med 1, så ska man titta på x är 1 och i koordinaten måste vara där. Vektor bara en. Så. Där är det. Så x i koordinaten på den är 4, om man ser så. Okej, så ni ser att det är 4 där. När x är lika med 1. I koordinaten i punkten där x är lika med 0. Det betyder att vi ser den här. X är 0 ju. Så det ska vara där. Så är i koordinaten måste vara 6. Och sen x-koordinaten i punkten där y är lika med 8. Så vi måste titta på y är lika med 8. Och då går vi till röda hela tiden. Se till att ni går till röda. Inte på axlarna. Inte på koordinataxlarna. Vi ska titta på den röda linjen. Så jag har 8 som är y. Men jag måste gå till röda linjen. Så har jag den punkten. Så min x där, och man gör negativ 1. Och x-koordinaten i punkten där y är lika med 0. Så det betyder att jag befinner mig i den, men jag måste gå till röda linjen. Så där är punkten. Så om jag svarar på den där frågan nu då. Den säger så här. Skriver här. Y-koordinaten, så y är lika med. När x är lika med 1. Så har jag 4. I när x är 0, då har jag 6. Och c, nej, det var x nu. Vi behöver x nu. Oj. I är lika med 6. Och sen x nu. Här är jag nu. Den var där, den var där. X är lika med när i är 8, så det måste vara minus 1. Och sen i d, den här nu. Så y är lika med 0. Så y är lika med 0. Så där är punkten där. Så har jag x är lika med 3. Den här linjen. Jag ska berätta lite grann om den. Den här linjen heter linjens skärpunkten i y-axeln. Och den här linjen heter den linjens skärpunkten i x-axeln. Eller den heter root eller nollställe. Ni kommer att använda det senare. De begrepp som jag har nämnt nu.